Hallå allihopa, god morgon, god middag, god kväll. Idag är det söndag och vi ska slå gräs. Det blir 165an för att rotorslotten är ju så pass tung. Och jag har ingen hydraulik på grollen, så då får vi ta 165an. Det vi ska göra nu först är att vi ska ställa av den här, för den ska vi inte ha nu. Och sen så har jag en, ja, vi ska sätta på rotorslotten, men sen ska vi på med ett snedstag som har gått av, som gör att jag kan förflytta rotorslotten. Annars så svajar det ju fram och tillbaka. Så det börjar vi med nu. Så vi ska börja med att slipa här och så ska vi sätta fast den snedstaget. Slipa även här så vi får bra svets. Yta, tänker jag. Jag börjar direkt med slipningen. Ja, inte snyggast i stan, men med vind och så, ja, det kommer. Det går inga vart. Det tror jag inte. Perfekt. Nu har vi ordning på det. Nu kan vi justera den här, skruva loss den här. Justera upp det så jag får det åt det hållet som jag vill ha det. Så där, nu är det klart. Jag har kopplat på, ställt in så gott jag tror jag har fått till det. Jag fick ju korta in den kraftöverföringsaxeln, för det var ju den som gick sönder när jag lånade fräsen. Så det har vi fixat, hoppas att det ska räcka. Smörjat upp överallt. Så nu är det bara att, ja, tuta och köra.
Så, ha nu så trevligt. Ni med. Ser av er när ni är färdiga. Ja, 5:30 har hoppat färdigt. Ja, 5:30. Jo, 5:30. 5:30. De åkte... Hej då. Melvin ska ju köra upp i tanken här. Oh. I Jönköping. Vilken dag? Tisdag. Ja. Och imorgon ska du skriva upp. Så klarar du uppskrivningen så får du möjlighet att köra upp. Mm. Och det är därför vi är i Jönköping nu. Ska plöja gator. Vi springer in på Ica. Kan vi? Ah, kolla. Vilken syn för ögat. Ja, klockan är 10 och vi stänger ner för ikväll. Det är söndag, det är jobb imorgon. Vi har nu slått första vallen. Som ni såg så var vi i Jönköping. Melvin åkte i 2,5 timme och övning körde. Han ska skriva upp imorgon så vi hoppas att han klarar sig. Och gör han inte det så får han göra en ny omgång bara. Så bara är det. Men om han klarar sig så ska han köra upp på tisdag i Jönköping. Så därför körde vi liksom en några timmar idag. Vallen är klar. Det är hagen kvar och Bortvika. Det tar jag imorgon. Jag hoppas att det går smärtfritt. För sen behöver jag fixa till strängarna. Jag har en pinne med de här gafflarna som går ut. Som har flugit då. Så jag måste svetsa det. Och sen har jag kört strängar med grollen. Och då har kraftöverföringsaxeln böjt sig och gått sönder. Så jag måste byta det. Så det måste jag också göra imorgon. Ja, men det är inte annat. Vi malar på. Vi syns nästa video.